Hejsan och välkomna till Chokladproven med Anders, avsnitt 281. Idag tänkte jag att vi provar Choco Stars. Det är en choklad som är gjort av Pet Rock, Takoda. Vart är den? Nu ligger någonstans, en bra fråga. Kakao från Ecuador, gjord i England. Nej, sorry. Made in Germany for Choco Stars Limited i England. Så chokladen är gjord i Tyskland, fast det är ett engelskt märke. Och den här innehåller då 50% kakao. Kakaomassa. Nej, ursäkta mig. Fel. Socker, kakaomassa, kakaosmör, sojalecitin och naturlig vanilj. Ha. Ja. Mest socker, 50% kakao. Kakao. Massa och kakao. Smör tillsammans blir 50% i den här alltså. För annars skulle ju kakaomassan stått först. För att man ska alltid skriva det som är mest. Så det är gör mycket socker i den här. Vi tar väl och provar den helt enkelt. Den finns med olika framsidor och grejer och så. Jag antar att det är likartat choklad i alltihopa. Jag får kolla det. Jag såg några såna här chokladkakor i en butik. Jaha. Jo, i Tyskland. För Choco Stars Limited England. Ja. Mycket ska läsa innan ögat triller av. Så. Jag öppnar upp den. Tittar på den. Väldigt mörk. 50% kakao. Den ser faktiskt ut att vara för 70% kakao. Så mörk är den. Vi tar och bryter av en bit. Vi är på avsnitt 281 av världens enda videopod som visar en tokig fan som äter en chokladbit, säger vad den ser ut, luktar och smakar som och ger den ett betyg utifrån den egen subjektiva upplevelsen. Det finns bara den här showen i hela världen. Tänk på det. Vi luktar. Det luktar lite sån här mörk choklad. Nästan att det luktar försvarets mörka choklad. Ni äldre män som någon gång käkade. Liknar mörk blockchoklad i doften. Torr. Lite vaxigt. Kakaopulver. Möjligtvis lite kaffe. Doft också. Vi tar och smakar på det. Lite trög först i att börja smälta. Känns lite geggig. Kommer lite liten bäska, men det ersätts snabbt av just sockret. Men det här är nästan som en här maltitol smak, alltså sockerfri choklad. En sån smak har den här nästan. Det är en sån sötma. Men det stod socker, det stod inte maltitol. Men så att man ligger kvar som en fond framför allt annat. Bakom finns det lite kakaopulvernyans. Lite kaffe. Lite tobak också kanske. Lite så här. Men inte mycket. Det är mest socker faktiskt. Det borde jag ju liksom, ja. Det stod ju på innehållsförteckningen. Socker stod ju först. Mest. Och det är så mycket sötmärger så att egentligen så känner att det finns en viss hetta på slutet här i eftersmaken. Torr eftersmak med en viss hetta. Förlåt mig. En viss hetta. Sockerhetta som gör att käkar man mycket av den där så kommer man nog få halsbränna. Det var, nej.
det var ingen choklad. Nej, det var ingen bra choklad. 50% kakao, men det smakar mest socker. Den här får faktiskt, det var riktigt ursel. Så här ska inte en 50% i choklad smaka, som man betalar en bra slant för. Nej, en etta. Inte värt pengarna, inte värt att smaka. Choco Stars, pure drit. 1 av 10. Och det är allt för avsnitt 281. Återkommer nästa måndag. Hej!